Hej. Här är mina hundar. Och eftersom vi inte har några bebisar så har ju det här blivit våra bebisar då. Den här tjejen, Sola, hon är väldigt politiskt engagerad, heter det. Eftersom vi är Republican Party i det här hushållet, så naturligtvis så är även Sola anti-sosse då. Sosse. Jag vet faktiskt inte hur det hände. Jag ser att min man, han är väldigt engagerad. Så att om vi har någon här från Sverige som är sosse då, så hon blir jätteupprörd. Eller hur, Sola? Vi gillar inte sossar. Nej. Hon är smart. Sigfrid, är det du som har gått på toa? Jag har ju inte tittat på Hollywoodfruar faktiskt. Jag ska...